Ja, ska du få komma ut nu till din lillebror och mamma och pappa? Ja, lilla vännen. Så, ska du få komma ut då? Så, ja. Hej. Ja. Ska du få komma ut nu till din brorsa? Ja, ska du. Ja. Så då. Ja, den blev skrämd. Ja, helt vettskrämd blev den när den fick komma ut i friheten. Den orkar ju inte flyga över innergården över till de andra, till föräldrarna ju. Nej. Ja, hon är lugn och fin. Vi får se om vi kan hitta någon liten mask till henne. De äter ju det nu, men de kan ju inte plocka det själva. Nej. Ja. Hur gammal kan den vara nu? Ungefär är den en månad gammal nu? Ja, det är säkert. Ja. Ja, har en gött där. Ja, den är inte rädd. Den sitter alldeles still nu. Ja. Ja, den var där. Ja. Ja, den sitter så lugnt och fint så. Första gången jag har sandskottar. Ja, det är första gången i mitt liv jag håller i en sån här. Jag tycker de är gulliga, de här fåglarna. Ja. Det är klart de är väldigt skrikiga på tidigt på morgonen. Men den känner sig trygg här nu. Så har du gått med mamma, men du kan inte bli det. Du har gått med pappa. Ja, reservpappa. Reservpappa. Ja. Ja, vi får hoppas att den får komma till sin brorsa här och sin mamma och pappa här ute. Ja. Så, kom. Koppa. Nu koppar den stort. Men han får inte vika sig. Nej, det är så. Ja, den viker sig i näbben där. Sen måste ner i svalget så hon sväljer, så han kryper ner. Ja. Nu du. Den är solen då? Jajamän. Titta vilken dugga det här är. Sväljer inte. Titta på fan du. Titta på smaskigt. Vad smaskigt. Ja, så smaskigt. Ska du ha mera? Ja, ska du få mera? Så gott det var. Gott. Ja. Ja. Aha. Så.
besvärligt på henne, så ja. Ja, det har varit en kompis. Ja, det var gott det var. Har vi fått en kompis? Ja. Ja, nu kan vi här. Hon tycker om dem också. Ja. Goda maskar. Ja, det är så gott. Ja, det är så gott. Mm. Titta. Ja, det blev... Blir du så god här? Ja, så gott. Så gott. Ja, så gott. Ja. Ja, så gott. Ja, nu blir hon inte hungrig i alla fall när vi släpper henne här om en liten stund. Ja, nu äter hon. Gott, det var så gott. Ja, kom. Ja. Titta. Oj. Det var smaskigt det här. Ja, nu har du. Nej. Nej, hon har inte svalt än. Nu svalde hon. Ja, jag behöver inte ha. Ja, det är så gott, ja. Ja, kom. Oj. Kom, får du mera? Ja, mot bädd. Ja, den kanske inte vill ha mer. Ja. Titta. Ja. Det är så gott, smarrigt. Ja. Kan du ha den också då? Nej, jag är tydligt. Oj. Det var väl gott. Ja, det är gott, ja. Ja, vet du den? Ja, den är mätt nu, tror jag. Ja. Du har den också. Kom då. Sista. Masken så. Är den klar? Nej. Jag tar hon. Ja. Ja, men verkar... Allt har varit. Ja. Hon får ha den lite som efterrätt då, det. Det vill jag. Jaha. Jag blir död. Ja, nu äter hon ju rejält. Ja. Så. Är du mätt och god nu? Ja. Ja, så fint, så. Ja, det gör ingenting. Åh. Ja. Under hakan tycker de är goda att ta. Det är, men det är ingen fara, ta den försiktigt under hakan på fjädrarna där. Ja, de tycker det är så fint, så. Ja, vi vill dig inget illa, vet du. Nej, vi vill dig inget illa. Ja. Det var väl tur att du hade två reservpapper här. Ja. Ja. Ska du få komma nu om vi hittar din lillebrorsa? Ja. Får du ha det så bra? Ja. Yeah.
kalla, det var mamman du. Ja. Där är den andra ungen där borta med. Nu piper den du. Ja, det gör. Hör du det? Slutet gott, allting gott, tror jag. Ja, det får jag säga. Nu kommer den andra ungen där. Det är brorsan. Ja.